Vem vill du göra, Robert? Jag vet faktiskt inte. Känsla. Men jag tycker du har bättre röst för Papi Raul än vad jag. Alltså, du har den där Papi Raul är så svår. Jag ska göra Papi Raul och Robert ska göra Dan Bäckman. Och jag har inte så bra koll på Papi Raul. Alltså det var så länge sedan jag såg honom så att... För fan! Då släpar sig fram till dörren när vi två är i tjänst där behöver få fram information otroligt snabbt. Så står det här och... Det luktar för fan bullbak här inne. Står här och en sån här då. Nästa gång tar du fan och öppnar dörren snabbare. Där fick vi inte mycket information. Nej! Ofta är ju arg, tycker jag. Ja, det är många av Felix karaktärer som är arga. Ja. Nej, men jag tänker att hans karaktärer är arga för att han kanske inte får utlopp för det så mycket i sitt vanliga liv. Hallå, hallå! Det är nu kom priskonferensen. Det är som konstig dialekt, det är inte små. Det är det han har med armarna väldigt mycket uppe här. Peken. Du där som står där borta, du vet inte vad du gör. Jag men du, kommer att, du i den här? Ja, precis vad jag tänker. Att han är mycket mindre än vad jag är. Åh, fy fan, det luktar ju faktiskt på riktigt äckligt. Gör det? Det luktade alltså gymnastiksal. Det luktade så här sockerplast, något slags svampodling. Alltså mycket så här 9C. Mycket könshormoner, mycket hormoner i kroppen som ska ut. Sönderstressad katt som ska fraktas i en bil. Adrenalin. Stickigt, fränt. Det rör sig. Är det mjöl eller frigolit, vita? Eller mjöl? Eller loppor? Det är frigolit. Ja. En karaktärs attiraljer, kläder, peruker är någonting som är... Det är ju kroppsdelar nästan. Det är ju, där lever karaktären och han vårdar inte det alls. Utan han ser nog bara... Han cashar in, tror jag. Och sen lägger han det i en liten påse. Sen ligger där och liksom jäser den där peruken. Gammal svett från TV4 sen sent 90-tal.